Lite kroniska gråtbakterier. Badda det i tårkanalen. Den där yogakursen var värd alla pengarna. Naturens skönhet och allt gott indalas ett liv. Låt oss ta en tyst minut för man som gjorde det hela möjligt. I am Weasel! Tack så mycket för de vänliga orden. Men det var faktiskt ingenting speciellt. Jag gjorde bara min plikt under omständigheterna. Det är så jag måste leva mitt liv för...